Hej allihopa. Nu har jag tänkt och blogga på ett annorlunda sätt idag. Ja, sådär. Jag tänkte prata om typ svenska killar eller svenska människor överhuvudtaget. Alltså varför ska de vara så himla överdrivna? Åh, gud, hallå snälla. Var glada för att ni har den här munnen, den här näsan, de här ögonen, de här ögonbrynen, de här kindbenen. Visst är de vackra? Jag tycker också det. Eller käkan och håret, brösten, armarna, axlarna. För fan vad nöjda med det ni får. Nej, svenska ska vara sådana jävla bitterfittor. Ja, de ska liksom typ gnälla över allt. Bara för att de är svenskar. Ja, visst, jag är också svensk, men jag är inte sån där svenna banan som de liksom tjurar över hur jag ser ut. Visst, jag är ju gullig, men det är säkert de också. Innan de börjar dumma sig med sina operationer liksom. De där pengarna kan man ha till bättre grejer. Typ skaffa sig ett egen lägenhet. Eller typ köpa sin hund om man vill det. De är så söta de där gulleplittarna. Eller ja, man kan liksom spara också. Fan för fan spara. När ni får pengar så använder ni dem direkt typ på smink och sånt. Varför? Hallå, vad naturliga. Sen, okej. Okay. Nu har jag pratat om tjejer. Så jag pratar om killar. Svenska killar. Ja, det är så här att... Eller ja, killar överhuvudtaget. Varför är det så att en kille som ligger med många tjejer blir liksom pimp? Eller typ the man. King. Alltså, jag förstår inte. Varför? Alltså, snälla, han ligger ju med många. Det är typ lika äckligt som om en tjej ligger med många. Om en tjej ligger med många så blir hon typ hora. Eller slampa. Bara efter två. Om till exempel om hon ens har varit tillsammans med båda två. Alltså jag förstår inte. Varför? Varför är det så himla konstigt mellan tjejer och killar? Oh, nej, för helvete Sverige. Skärp er. Killar är pimpar och tjejer är horor. Alltså snälla, på min tid när jag var liten. Oh, det låter som jag är en gammal kärring, men det är inte. Jag var 21. Då visste jag inte ens vad hora var. Då visste jag inte ens vad slampa var. Eller någonting av det. Alltså, för man sa liksom inte sådana saker. Det är nu på sista tiden som det blir så. Jag förstår inte. Snälla, om man nu är tillsammans. Låt dem ha sex. Det är liksom... Det hör till typ om man nu känner för det. Låt en tjej ha sex med hur många hon vill. Så länge hon inte tar betalt så är hon ingen hora. Och en pimp, ja. Ja visst, det är ju jättetufft att ligga med många tjejer bara för att det ska stå på lista liksom. Nej, det faller jag faktiskt inte prata om det här längre för jag börjar få väldigt ont i armen. Men ni kan följa mig på min blogg kajsanelen.se. Ha det så bra så länge.